Ta inte tips från alla, lyssna inte på alla, lyssna på dem med relevant kunskap som har lett dem till framgång som du anser är den framgång du vill ha. Vad som är viktigt är att det ska vara någonting som du tycker om. För att framgången är aldrig garanterad och jobbar inte du med någonting som du brinner för så kommer du aldrig att ha passionen att vara uthållig tills du når framgång. Så följ ditt hjärta, det är viktigare än ett vinnande koncept. Det är alltid upp till dig, det är du som får uppfinna hjulet och du får komma på alla fina lösningar och vara med om alla underbara utmaningar. Det går aldrig lika fort som man vill att det ska göra det. Folk är inte lika entusiastiska som en själv. Folk ser inte det som man ser. Och man får många gånger försöka förklara sånt som man tycker är självklart. Så det är det tuffaste, att få andra att inse ens vision. Det finns ingenting som kallas för trygg anställning. Det är en myt. Antingen tar ni risken själv eller så arbetar för någon annan som tar risken. Men vad som är ännu viktigare, ni är skyldiga er själv att följa era drömmar. Då ska ju vårt hushållsnamn. Vi är på väg dit. Vi är galna nog att tro att vi kan uppnå det. Så att det är att bli störst eller försvinna. Så är det när man är ett techföretag. Och så är det när man är en entreprenör. För att vi är alla arroganta och vi tror att vår idé är det bästa som finns. Självklart så är det bra att göra fler försök. Kanske din första idé kommer inte vara den bästa. Jag skulle lätt kunna tänka mig att starta ett nytt företag. Det krävs minst 7 bra idéer tills man har skapat en bra entreprenör. Så att det här är bara början på en underbar väg. Och det är bara att se vart den leder.